Nu har det gått snart 100 år sedan Stockholmsmässan 1930. Men ändå känns det inte så länge sedan. För det var ju då Sverige blev modernt. Utställningen var en reaktion mot 1800-talets stilmaskerad. Genom putsen kunde vilken byggnad som helst kläs ut till ett palats. Nu var det industrialism och ingenjörsteknik som gällde. Fullt fokus framåt. Svenska slöjdföreningens Gregor Paulsson kuppade igenom en mer extrem funktionalistisk inriktning via bostadsavdelningen. Han var påverkad av tyska Deutscher Werkbund och på Parisutställningen 1925 hade han och Norén kommit i kontakt med L'Esprit Nouveau. Le Corbusier var faktiskt aktuell som utställningsarkitekt för Stockholmsutställningen, men han tackade nej och då valde man Gunnar Asplund istället. Trots att han var mer 20-talsklassicist än modernist. Och han gjorde 3 förslag. De 2 första dög inte. Men då gjorde han och Gregor Paulsson en studieresa ut i Europa. Och Gunnar Asplunds övergång till modernismen kan faktiskt tillskrivas den här studieresan. Men han var inte extrem och hans slutliga förslag kunde sammanfattas som skönhet och festlighet. Utställningen bredde ut sig på båda sidor om Djurgårdsbrunnsviken. I väster mot Diplomatstaden och i söder mot Djurgården och Skansen. Och det var ju en stor kommersiell utställning med mängder med företag som ställde ut. Gunnar Asplunds vision var det vill säga besökaren blev en flanör som utforskade hela utställningen genom att promenera runt. Ändå är byggnaderna på Stockholmsutställningen förvånansvärt dåligt dokumenterade. För att råda bot mot det så gjorde studenter vid Chalmers 2014 och 2015 modeller på hela Stockholmsutställningen. Och på så sätt så kunde man uppleva hela kvaliteten på alla byggnader igen. För det var ju ingen som har sett dem på 85 år. De flesta bilder som finns är ju svartvita, men det finns några som togs i färg och de har jag märkt ut. Andra bilder är färglagda i efterhand med AI och stämmer kanske inte alltid med verkligheten, men det blir ju så otroligt mycket mer liv i framställningen. Där kan man se att byggnaderna ofta hade färgstarka inslag, framförallt markiser, som kontrast mot alla vita hus. Utställningens huvudaxel var Corson som ledde från huvudentrén till festplatsen i en sväng runt huvudrestaurangen vidare till bostadsutställningen och nöjesfältet. Huvudentrén var kanske den bästa byggnaden på hela utställningen. På kvällen med lysande pelare blev den en publikmagnet. Och på bilden ses Gregor Paulsson själv på entréns trappa med handen pekande mot utställningen och mot framtiden. Och kanske också, här är det jag som bestämmer. Utställningens centrum var festplatsen med musikpaviljongen och huvudrestaurangen Paradiset och masten med pressläktare som var en 74 meter hög fackverkskonstruktion i stål som bar upp reklamskyltar i neon. Längst upp fanns Sigurd Leverens logga med inspiration från Egypten. I folkmun blev det rakkniven. För det som publiken gillade allra mest, att äta och dricka, fanns mängder med restauranger och barer. Huvudrestaurangen Paradiset var en stålramskonstruktion av Asplund med butiker på bottenvåningen. Matsalen i 3 våningar rymde 1000 gäster och i danshallen på övervåningen svävade Kurt Ljungstedts kubistiska mobil Paradiset. Och på tal om mat, en nyhet på utställningen var förresten varm korv. Man kunde också äta pingglass för första gången. Från Corson ledde en avstickare till Parkrestaurangen vid vattnet, ett billigare alternativ. En del menar att Parkrestaurangen var ett av Gunnar Asplunds mästerverk. Den bestod av 4 matställen, alla hade egna ingångar och med en egen karaktär. En av restaurangerna var Puck och här visades en fantastisk utställning med både
utländska och svenska modernister. Men det var ingen som förstod sig på konsten, så den blev ett total fiasko. Från festplatsen ledde Corson längs en strandpromenad till specialutställningar, bland annat Svea rike. En stor exposé över Sverige med mycket information. Men här fanns också en rasbiologisk avdelning av Herman Lundborg. Budskapet var att svenskarna var ett av jordens mest rasrena folk. En backhoppare och en löpare fick representera den nya människan som Ludvig Nordström skrev om. Och mot dem ställdes herr Medelsson, men var farligt lik judiska brackor, en vanlig nidbild vid den här tiden. Och det har skrivits ovanligt lite om den här avdelningen, både då och i efterhand tycker jag. En annan avstickare gick över en bro mot söder med brokonditoriet med mera. Längs vikens norrsida ledde Corson till bostadsutställningen med fullt utrustade och möblerade hyresrätter och egna hem. Man hade ordnat en arkitekttävling och det var därför som Gunnar Asplund inte var inblandad här. Genom förstudier och en stor enkät i Stockholm hade man definierat 28 olika behovstyper. Och det var alltså bostadsavdelningen som stack ut och som bidrog till att funkis blev ett så starkt begrepp. Bland husen fanns också en sportstuga. Och precis för den här tiden gjorde Axel Einar Hjort sina nu så berömda sportstugemöbler. Men jag har inte upptäckt några sådana här på utställningen. Däremot gjorde han möbler för Carl Bergstens hus och i hallen för dyrare rumsinredningar. De så kallade lyxmöblerna och de fabrikstillverkade seriemöblerna placerades i olika hallar. Och när det gäller konsthantverk och bohag skulle nu den vackra vardagsvaran äntligen nå folket genom typisering och standardisering och genom industriell massproduktion. För funktionalisterna var teknik och god form helt enkelt en förutsättning för samhällets utveckling. Modernistiska inslag var Vive Nilssons silver och Ingegerd Torhams mattor. Man kunde se Evald Dahlskogs kulvas och Wilhelm Kåges pyro. Frågan är om det ändå inte bara blev en liten medveten grupp inom medelklassen som tog till sig funkisen som inredningsstil. Det mesta var en fortsättning på 20-talsklassicismen och Louise Adelborg introducerade nationalservisen. Och Nordiska kompaniet, NK, var den största utställaren och de lyckades förena tradition och funktionalism. Fast det tyckte inte funktionalisterna. Utställningen fick en hel del kritik. Då ska vi komma ihåg att motsättningar mellan tradition och modernitet fanns inom många områden. Konst, litteratur och musik. Men nu utbröt en het debatt mellan tradis och funkis. För traditionalister som Carl Malmsten och Elsa Gullberg var hantverket verkligen inte något förlegat, lyxigt och odemokratiskt. Men striderna mellan tradis och funkis hindrade inte att utställningen blev en hejdundrande succé. Den pekade mot en ljusare framtid efter politisk och ekonomisk turbulens. Och det var mycket Gunnar Asplunds förtjänst. Hans eleganta byggnader tog udden av den mer extrema bostadsavdelningen.
Hans byggnader var lätta och fantasifulla och gjorde utställningen till en festplats med flaggor, ljusramper, blommor och fyrverkerier. Och han hade ju hjälp av många blivande kända arkitekter. För att bryta udden av kritiken mot utställningen gav de ut Acceptera 1931. Flera av dem bekände senare i livet att man nog hade underskattat trivsel och att folk gärna ville bestämma själva. Och man kunde ju inte förutse vad som skulle hända inom byggbranschen med kommande miljonprogram och så vidare. I boken Tingens bruk och prägel 1956 gjorde Gregor Paulsson upp med den fundamentalistiska funktionalismen. Det var ju så att funktionalismen ganska snart fick en mjukare svensk profil eller stil, Swedish Modern. Och vi ska komma ihåg att samtidigt som funktionalisterna manade till ljusa, lugna, småmönstrade textilier och tapeter skapade Josef Frank sina desto mer färgstarka mönster som överlevt och blivit klassiska och numera är synonym med Swedish Modern. När det gäller byggande och stadsplanering kom funktionalismen att dominera i Sverige ända fram till 70-talet. För den sammanföll med Socialdemokraternas folkhemsbygge som började när de kom till makten året efter Stockholmsutställningen. Och nu skulle det byggas nytt för att släppa in luft, ljus och sol. Och äldre bebyggelse skulle rivas helt i Le Corbusiers anda. Männen bakom den radikala bostadsavdelningen fick stort inflytande på den här samhällsutvecklingen. Redan 1931 lyckades Sven Markelius och Uno Orén få in modernistiska stadsplaneprinciper i byggnadsstadgan. Och det satte stopp för en mildare modernism och en utveckling av den så kallade trädgårdsstaden. Men så småningom kunde man ändå konstatera att den svenska arkitekturen mjuknat och närmat sig det traditionalisterna stod för. Men det gällde inte förorterna och miljonprogrammet när man fick en mer brutal funktionalism i Le Corbusiers anda. Men kanske allra mest styrd av ekonomin. Men kalkyler hade ju faktiskt visat att det var billigast att bygga låga hus i 2 våningar eller 3 utan hiss. Varför hade man då byggt så många höghus? Jo, för arkitekterna var det en symbol för teknik och framåtskridande. Det var coolt med höghus. Och även idag tävlar ju våra städer om den högsta skrapan. Utställningens alla paviljonger och hus revs ju. Men den här boken finns kvar. Acceptera finns kvar. Den är så intressant och rolig att läsa, tycker jag, att jag ska göra en särskild video om den. När jag läste detta i Acceptera och hur man verkligen vinnlade sig om att få fram bostäder till de som hade det sämre ställt ekonomiskt, hade jag så gärna velat fråga Ingvar Kamprad när jag träffade honom om han hade läst Acceptera. Uno Orén skrev i katalogen: det är ännu lång väg till målet. Att ge alla människor de bostäder de behöver till det pris som passar dem. Och det var ju Ingvar Kamprad som tog fasta på priset på möbler och bohag och som verkligen såg till att de vackra vardagsvarorna nådde folket till slut. Och i Acceptera så för man en jätteintressant diskussion om begreppet stil. Och det vill jag gärna återkomma till förstås. Och det här är en faksimilupplaga från 1980 med ett intressant efterord. Och det har ju runnit mycket vatten under broarna även sedan dess. Samma år, 1980, sa Gunnar Asplunds son Hans farväl till funktionalismen. Och boken kom ut på nytt 2022 och används flitigt av arkitekturupproret. Man känner igen mycket i deras kritik mot modernistiska lådor. Hettan och intensiteten i kommentarsfälten påminner starkt om striden mellan tradis och funkis vid Stockholmsutställningen. Så har vi ju haft postmodernismen också. Kanske den också är värt ett uppror. Vi hörs.